välkomna hit till våran soffa i ungdomslokalen. Vi ska ju fira lite gudstjänst tillsammans. Idag var det tänkt att ha en ungdomsgudstjänst och det känns ju lite konstigt med mig och Fredrik här i soffan. Som tur är så har vi ju våran alltid lite unga och fräscha Therese. Nej, men det är väl egentligen så att en ungdomsgudstjänst ska ju vara av och med ungdomar. Men ni vet ju varför, det är pandemi. Och vi får hålla det lite litet. Kan man verkligen kalla det för en gudstjänst, undrar jag. Vi har pratat om att kalla det för soffgudstjänst. Fredrik, är detta en gudstjänst att vi sitter i en soffa och samtalar? Ja, det är en bra fråga, Anna. Men alltså, jag tänker, precis som vi kan sitta i en soffa eller runt väggarna i ett rum när vi är på läger. Klart vi kan fira gudstjänst här. Eftersom Jesus säger, där två eller tre samlade, där är jag. Gud är mitt ibland oss, skulle jag vilja säga. Så det här är vår gudstjänstsoffa idag. Och det kanske är din gudstjänstsoffa hemma. Eller mattan. Eller vad det nu kan vara. Eller vad tänker du, Therese? Ja, men det tycker jag absolut. Det är precis som du säger att Gud är mitt ibland oss och överallt. Så vi kan ju egentligen välja lite vart vi vill fira gudstjänst. Kanske sitter man i sängen. Väldigt skönt. Men nu tänkte jag på det, Fredrik. Alla söndagar har ju sitt bibelord och sin text. Vad är det för något denna söndag? Jo. Idag så är det ett bibelord ifrån första Johannesbrevet. Hej, det är Clara Lundberg från soffan. Det är inte bara de här tre som söker svaren, utan det är även vi. Säger man kaviar eller kaviar? Tar man mjölken eller obojan först? Tar man mjölk eller flingor först? Eller säger man lakris eller lakris? Eller kex eller kex? Första kapitlet. Detta är det budskap som vi har hört av honom och förkunnar för er. Att Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Spännande. Det passar ju lite till det vi pratar om, tänker jag. Mm. Vi ska faktiskt visa att vi har varit ute lite på stan och frågat folk. Vad tror de på egentligen där ute? Ja, det var ju lite spridda skurar. Therese, vad var din reflektion när du såg de här tankarna? Nej, men jag tänker väl att vi är ju olika allihopa, så det är klart att vi tror på olika saker och tänker olika. Sen kanske jag fastnar lite på den här, många tror på naturen. Och det kan jag väl lite förstå. Det är enkelt att se att ja, men träden de lever och får löv och grejer. Och sen så ramlar de ihop och dör på hösten och vintern och sådär. Och så kommer det igen. Det blir liksom tydligt och enkelt. Gud kanske är svårare att se och därför kanske det blir lite svårare att tro på det. Mm. Och det är säkert så. Jag tänker då ett steg längre att jag skulle ju inte kunna tänka mig naturen utan att någon som har skapat den. Liksom, för att det är för fantastiskt för att tro att det skulle vara en slump. Mm. Men jag håller med dig. Man har svårt att tro på någonting som man inte kan se. Man vill ju liksom ha bevis. Och jag tänkte mycket på det här att jag tror på mig själv. Och vi lever ju också i ett sånt samhälle att man ska framöva sig själv. Och varje individ ska liksom... Ja, vi har ett individualistiskt samhälle. Och då tänker jag för min egen del att för mig är tron så skönt att liksom ha någonting som är större än mig själv som jag kan liksom luta mig mot. Det handlar inte om mig själv och jag kanske är så gammal så jag är lite trött på mig själv och tänker att vad skönt att det handlar inte bara om mig utan att få liksom veta att det finns något större.
Fastnar du för någonting i de här? Men jag är lite inne på det som du sa, Therese. Det här med naturen. Och ja, men är det inte härligt när man kan kliva ut utanför dörren och så kvittrar fåglarna? Och man bara känner hela jag blir bara, ja, det lyfter. Och då, men jag tror att liksom det här med att tro, det är någonting som kan vara det som finns runt omkring en. Som talar till mitt inre och påminner om att du är sedd. Att du är älskad. Och att du är värdefull. För det behöver vi höra. Många gånger, tänker jag. Så att, jag tycker det var väldigt spännande ord som människor sa nu när vi var ute och frågade, vad tror du på? Ja, och nu har vi faktiskt ett inslag som vi verkligen inte brukar ha med i gudstjänsten. Och det är ju en liten tävling, men det är ju för att hålla er vakna lite grann. Ni kommer nu få se en liten filmsnutt och ni ska gissa vilken film vi tänkte på när vi spelade in det här. Skicka ett sms nu under kvällen så är ni faktiskt med och kan vinna ett presentkort. Kanske ni köper er av de här berömda chokladbollarna från Crossroad. Så skicka ett sms och gissa filmen. Soft på jobbet. Ja. Det var jätteskönt. Den här soffan måste vi ändå ha fler utav. Den är ju fantastiskt rolig och bra. Mm. Det är ju helt
Oj! Vänta här nu. Nu är det kärpa på sig. Mitt ben måste ut så. Nu när vi har varit ute och pratat med lite folk, då passade vi också på att fråga: vad betyder tron för dig? Vi kollar på svaren. Alltid känner mig älskad. Tron för mig är en trygghet. Och den betyder allt i mitt liv. Gemenskap med Gud. Tron betyder att jag har hittat hem. Att Guds famn är min famn. Tron är min kompass. Tron är trygghet och glädje och en grund. Det var ju riktigt spännande svar. Vad tänker ni? Fredrik, hallå, vi håller på att spela in här. Vi kan inte ha telefonerna. Han har Bibeln online. Det får vi hoppas. Ja, Therese. Vad betyder du? Vad betyder tro för dig, Fredrik? Vad frågan? Ja. Ni hörde att hon var lärare, va? Det kan du ta bort. Tron för mig. Ja, men det är allt. På något sätt. Det är glädje. Det är roligt. Men ibland kan jag också bli sådär jättetrött på Gud. Men vad menar du? Och så kan jag försöka föra någon form av nästan strängt samtal med Jesus. Men jag brukar nästan alltid landa i det här som vi sa i början. Att det är trygghet. Det är hålla om. Och veta. Om jag finns i ett sammanhang. Det är nog tro för mig. Mm. Anna, vad tänker du? Är det min tur nu? Ja. Ja. Jag tänker att jag relaterar lite till dagens bibelord om att att Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Och för mig är det nog ett stort hopp om att det allt kommer att bli bra. För att jag kan ju inte säga att, för livet är ju tufft. Och då är det ändå, inser jag ju att det är många, många människor, både i min närhet och om man tänker i hela världen, som har så fruktansvärt tufft och kämpigt liv. Men ändå så måste jag liksom, vill jag hålla fast vid att Gud är ljus och att det finns liksom ett hopp. För annars vet jag inte om jag hade härdat ut i det här tuffa livet. Det hörde jag faktiskt igår, för jag såg ett program på tv om överlevare från Auschwitz. Och då fick hon naturligtvis frågan: vad var Gud i Auschwitz? Och hon sa: det var inte Gud som dödade mitt folk i Auschwitz, det var människor. Och jag skulle ha full förståelse om hon hade svarat att han inte var där. Men på något sätt så är det mitt hopp i alla fall att Gud finns och är ljus i en mörk värld. Ja, men jag håller med dig där. Det kan vara en väldigt trygghet liksom att veta att det ändå finns något ljus och att vi har någon som tar hand om oss ändå. Hej, det är Klara igen. Nu undrar ni säkert vad de rätta svaren är, och det har vi i ungdomsgruppen svar på. De rätta svaren är att man säger chicks, man säger kaviar, man säger lakrits och man tar mjölk för O'boy. Men vi har fått lika svar på att man tar mjölk och flingor först, så det vet vi inte. Slut på undersökningar från soffan. Och tryggheten i Gud kan ju också vara lite av en kompass och en grund att stå på, tänker jag. Så blir det i alla fall för mig. Och tron kan ju vara en vägledning där man kan kommunicera lite med Gud och höra: hur tänker du att jag ska göra nu, och vart är jag på väg, och vart blir bäst för oss som människa och oss som individer, och hur kan vi jobba tillsammans för att skapa det samhälle som Gud vill. Och då kanske bön kan vara ett ganska bra medel att kommunicera med Gud, tänker jag.
Absolut, och vi har ju gudstjänst och i gudstjänsten så ingår det ju alltid bön att få verkligen ha gemenskap med Gud. Mm. Bra, ska vi be lite kanske? Då ber vi den bön som Gud har lärt oss. Det gör vi. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen. Ja, vad är det? Hallå, vem är du? Du kallade på mig. Vad vill du? Va? Kallade jag på dig? Jag bad bara. Vår Fader, du som är i himlen. Ja, se där. Nu gjorde du det igen. Men, jag menar inte så. Alltså, jag bad bara min aftonbön. Det känns alltid så skönt och tryggt efteråt. Jaha. Ja, jag förstår. Ja, fortsätt då. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden, så som i himlen. Menar du verkligen det där? Ja. Jo, men det vore väl ganska så bra om din vilja skedde här nere på jorden, tänker jag. Ja, men sker min vilja i ditt liv? Men vadå, eller? Jag är väl inte sämre än någon annan? Det var inte det jag frågade om. Jag undrade om min vilja sker med dig. Du har ju ganska ofta ett rätt själviskt beteende, eller hur? Och varför gör du hela tiden som alla andra? Du vågar sällan gå mot strömmen. Ja, sen har vi ditt sätt att använda pengar. Allt på dig själv. Men hallå, eller? Jag är inte sämre än någon annan som du har kontakt med. Ja, ursäkta mig. Men jag trodde att du menade det du bad. För om min vilja verkligen ska ske, så måste den ju börja någonstans. Med dig själv till exempel. Jaha. Okej. Okay. Jag ger mig. Det finns ju faktiskt en del saker som jag har problem med. När du nu tar upp det, så jag skulle faktiskt vilja bli lite förändrad på flera olika områden. Bli lite så här fri och självständig igen. Ja, men underbart. Nu börjar det verkligen hända saker. Vi arbetar tillsammans, du och jag. Jag måste faktiskt fortsätta nu. Det här tar så himla mycket längre tid än vad det brukar. Ge oss idag det bröd vi behöver. Intressant att du tog upp det. Tror du att du skulle kunna vänja dig vid att bara ha det du verkligen behöver? En lagom bra telefon? Äga bara några byxor och toppar? Kanske gå med i en bilpool? Dra ner på flygandet för miljöns skull? Är du beredd att jobba för att fördela resurserna på jorden? Men hallå, eller är det här stora skämma mig-dagen, eller? Bön gör att man förändras. Det får man vara beredd på när man börjar be. Men fortsättningen då? Jag är intresserad av att höra alltså, det. Okej. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Jaha, och vad säger du om matte då? Men hallå, eller jag visste att du skulle ta upp det. Du vet att han ljuger och bara snackar en massa skit om mig. Och att han har lurat mig på pengar. Och han kommer aldrig betala tillbaka det han har lånat. Men jag har en plan och jag lovar att jag kommer igen. Ja, men din bön då? Vad bad du egentligen? Jag menade ju inte det. Nej, du är åtminstone ärlig. Men om du tänker efter, mår du verkligen bra med att all ilska och bitterhet, att du går omkring med det? Men jag kommer att må bättre. Så fort jag bara hämnas så kommer allting att bli bra. Om du bara visste vad jag tänkte ut, alltså det kommer bli så bra. Det funkar tyvärr inte så. Du kommer inte alls må bättre, Therese. Hämnden är inte djur.
Men det finns ett annat sätt. Du kan bli kvitt bitterheten och alla dina negativa känslor. Jag kan ta hand om alltihop och göra dig hel och mjuk inombords. Aha, okej. Okay. Om jag antar att du har rätt. Det har du ju ändå alltid. Och på något sätt kanske jag ändå kan förlåta honom. Jag tänker att han kanske inte haft det så lätt i sitt liv. Eller på den sista tiden heller. Så på något sätt så måste han väl ändå få hjälp och hitta rätt väg i livet. Mm, så är det faktiskt. Hur känns det nu då? Nu känns det faktiskt mycket bättre. Jag tror ändå att jag kan somna ikväll utan den där konstiga klumpen i magen. Och då kanske jag inte mår så dåligt som jag har gjort den sista tiden. Mm-mm. Det är jag övertygad om. Fortsätt nu. Du är väl inte färdig än? Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Jag lovar att göra det. Men bara om du själv vill. För det är faktiskt du som väljer vilka situationer som du hamnar i. Både i kompisgänget och i skolan. Så länge du inte vågar ha egna åsikter eller har mod att säga nej och stå upp för dig själv, så är det svårt att rädda dig undan alla prövningar. Jag vill inte bara sopa upp resterna när olyckan väl har skett. Men alltså, jag fattar inte riktigt. Vad menar du? Men det är väl klart du gör. För det har hänt lite för ofta att du själv försatt dig i en jobbig situation. Att du har fattat beslut av fel anledning. Och så kommer efteråt och lovar att aldrig göra så mer. Bara jag hjälper dig okay. Den här gången. Du har ändå rätt. Jag förstår vad du menar. Men ända tills nu har jag liksom trott att det räckte med att be den här bönen. Jag väntade liksom inte att du skulle svara mig på det här viset. Fortsätt nu och avsluta din bön. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Vet du vad som verkligen skulle göra mig glad? Nej, men det hade varit rätt kul att veta det. För nu vill jag verkligen leva så att du kan glädja dig över mig. Jag vill att du ska göra gott och något fint utav mig. Therese, du besvarar just min fråga. Det som ger mig äran är när människor gör min vilja. Och det börjar i livets små valsituationer. Och sen sprider det sig till allt du säger och allt du gör. Och egentligen är det som bönen ytterst handlar om. Att förändras så att du blir mer och mer lik mig. Var är Fredrik? Gick han nu när vi satt och bad? Kyrkoherden försvann. Här, ja. Men här är jag. Nu är det dags för kaffe, hörni. Oh. Men det är ju i och för sig en av de bra grejerna med gudstjänst också. Det är ju kyrkkaffet efteråt, får jag säga. Så det är tack snälla. Icke att förglömma. Men du. Mm. Ska du ha en slurk? Jag dricker egentligen inte kaffe. Alltså. Jag håller med lite teet här. Men du får höjda dig lite nu, kyrkoherden, för vi kanske ska avsluta gudstjänsten med välsignelsen ändå, eller? Ja, ja, naturligtvis. Glöm ja. Ursäkta. Ja, ursäkta. Precis. Mm. Led oss. Led oss. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och bevara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ja, nu! Gott. De här är riktigt, riktigt bra. Så. Mm. Mm.